Då tror jag faktiskt att du är redo för att börja nöta den här modellen. Så att du verkligen fattar på djupet vad du håller på med. Så vi kan ju ta ett exempel här med en marknad för begagnade kursböcker. Så att det du vill helt enkelt vill se är vad som händer med pris och försäljning av den här kursboken när olika skiften sker i samhället. Så vad händer till exempel om kursbiblioteket skulle brinna upp? Eller om fler studenter plötsligt vill läsa nationalekonomi? Eller här i C-frågan, att nya studenter plötsligt får mycket lägre inkomster? Då vill du kunna göra en gissning om hur det påverkar det här bokpriset och försäljningen av den här boken. Så det lättaste är att du helt enkelt tar de här fallen separat. Och så tar vi ett skift i gången här. Så här i A-frågan så sa vi att kursbiblioteket skulle brinna upp. Så vi vet att i utgångsläget då har vi utbud och efterfrågan. Och den här osynliga handen, den drar oss till jämviktspriset P0. Och i det här priset så vill folk sälja precis lika många böcker som folk vill köpa. Så mängden böcker på marknaden här är Q0. Men så brinner plötsligt kursbiblioteket upp. Och det borde väl egentligen påverka efterfrågan på de här kursböckerna på din marknad för begagnade kursböcker. Nu kan ju folk inte längre låna den här boken. Kursbiblioteket har ju brunnit upp. Så vid en given prisnivå så borde det vara fler som vill köpa den här boken än tidigare. Och det gäller ju oavsett vad priset är. Vid varje prisnivå så vill vi köpa fler böcker. Så vi får ett, det är som att hela den här efterfrågekurvan har skiftat åt höger. Vi har en helt ny efterfrågekurva. Så i princip kan du glömma den gamla efterfrågekurvan. Den visade ju hur folk ville köpa de här böckerna när det faktiskt fanns en kursbibla. Så, vid det här priset nu, P0, då måste du inse här att de som vill sälja böckerna, de vill ju sälja så många stycken, Q0 böcker. Medan konsumenterna, de vill ju ha mycket fler böcker än så. Så folk vill köpa mycket fler böcker än folk vill sälja. Det borde göra att de här försäljarna inser att nu är det möjligt att trycka upp priset. Så priset kommer här tryckas upp till den här nya skärningspunkten, P1. Det är ju den prisnivån som gör att vi vill sälja precis lika många böcker som vi vill köpa. Alltså Q1-böcker. Så sammantaget här så tror vi då att om kursbiblioteket brinner upp så kommer det bli dyrare att köpa böcker. Och försäljningen av de här böckerna kommer att öka. Verkar ju liksom rätt intuitivt och troligt. Samma sak om det plötsligt är fler som vill plugga nationalekonomi. Och fler konsumenter, det sa vi ju, gör att den här efterfrågan skiftar utåt. Och det gör alltså att priset trycks upp och mängden som säljs på den här marknaden ökar. Däremot om de här nya studenterna plötsligt får sänkt inkomst. Så du kan ju kanske tänka dig att det borde också påverka den här efterfrågesidan. Folk som behöver den här kursboken. Så att vid varje prisnivå så borde det nu vara färre nya studenter som vill handla den här boken. Så att få rita en ny efterfråga som ligger till vänster om den här ursprungliga. Så den nya skärningspunkten mellan utbudskurvan och den nya efterfrågekurvan. Den ligger då vid en lägre prisnivå. Och försäljningen kommer att falla. Tänk igen här varför vi egentligen dras till den här nya marknadsjämvikten. Jo, vid det ursprungliga priset P0. Då vill ju folk sälja så många böcker.
medan köparna vill inte ha så många. Så massor vill sälja, nästan ingen vill köpa. Så för att bli av med de här böckerna så måste man liksom vara redo att gå ner i pris. Det är det som gör att priset faller. C-uppgiften, eller D-uppgiften. Där var det väl att den här författaren blir avslöjad som en bluff. Det här är lite knepigt. Det finns egentligen inget absolut rätt svar här, utan man får argumentera lite för vad som händer. Men om författaren avslöjas som en bluff, det borde ju då minska efterfrågan bland de här nya studenterna för den här kursboken. Så att om det blir minskat intresse för boken så innebär det att efterfrågan faller. Vilket i sig då tenderar att göra boken billigare. Dessutom så skulle man kanske kunna tänka sig att äldre studerande, de har redan köpt den här kursboken. Men om de nu har en bok i bokhyllan, och man tänker liksom, den här författaren var ju fruktansvärd, jag vill inte se den här boken i resten av mitt liv, alltså vill jag bli av med den, jag vill sälja den på den här marknaden för begagnade kursböcker. Så kanske man skulle kunna tänka sig att utbudet på den här boken, hur mycket folk vill sälja, det skulle faktiskt kunna öka. Man vill inte ha en bluff i bokhyllan. Så vid varje prisnivå så är det fler som vill bli av med boken också. Så vi får också ett sånt skift att utbudet skiftar åt höger. Så då får vi en helt ny jämvikt här, va? Där skärningspunkten mellan den nya efterfrågekurvan och den nya utbudskurvan, den ligger här, va? Så priset har då fallit rejält. Sen som jag har ritat det här så kanske det blir en marginell minskning av antalet böcker som säljs här på den här marknaden. Men det beror ju helt på hur stora de här respektive skiften är. Om äldre studenter verkligen vill bli av med de här sina kursböcker, då kanske den här utbudskurvan skiftar ännu mycket mer då. I så fall så skulle ju försäljningen av den här boken på marknaden öka. Så att det beror lite på hur du ritar där. Men vi kan vara helt hundra på att den här boken kommer falla i pris. Och i sista frågan här så har vi att även studenter från andra universitet i Finland tillåts sälja sina gamla böcker på den här marknaden. Okej, det borde ju påverka då utbudet. De som vill sälja och antalet liksom, producenter har ökat, va? Antalet människor som vill sälja sina böcker. Alltså får vi ett skift till höger av den här utbudskurvan. Vilket då leder till att vi får en ny skärningspunkt där. Där ett lägre pris. Dessutom så får vi en större försäljning av den här boken. Så det här är ett enkelt exempel på hur du kan använda utbud efterfrågan för att analysera hur olika förändringar i samhället påverkar pris och mängd.